Hej allihop och välkomna till en ny video. Idag så tänkte jag att jag skulle svara lite på era frågor. För jag har nämligen bett er om att svara på frågor. Jag har bett er om att fråga mig frågor. Och så filmar jag en Q&A-video. Så här är videon. Välkomna! Fråga nummer ett lyder: när du fick ångest, hade du då lätt att ta kontakt med skolan, skolhälsovården och få hjälp? Eller fick du bara mer ångest av att behöva tänka på att ta kontakt? Alltså, jag skulle säga att jag fick inte mer ångest av att tänka på att ta kontakt. Dock så var det svårt att som faktiskt som få det gjort. Som, för om man har väldigt mycket ångest och är deprimerad så har man som inte riktigt något initiativtagande, utan man kanske skulle helst ligga i sängen hela dagen och som inte gör någonting alls. Eller så var det i alla fall för mig. Så då jag till exempel bestämde mig att jag skulle ta kontakt till Klara, så gick jag och kollade upp på deras nätsida allting och tog reda på allting hur man ska ta kontakt. Men från den dagen då jag kollade upp he, tills att jag faktiskt tog mig dit, så gick det typ ett halvår. För alltså det var som så svårt att bara ta tag i saken och att få dit. Men jag skulle nog inte säga som att jag fick ångest över att som tänk på att ta kontakt. Utan jag fick kanske mer ångest först och sedan faktiskt hade dagen då jag satt där i Klaras väntrum och väntade på att slipp in på mitt första stödsamtal. Så då var jag kanske lite ångestfylld. Men hej som helt, eller inte vet jag nu ångestfylld, om det kanske bara var vanlig nervositet. Så hej ju helt naturligt. Men nej, jag anser inte att jag fick mer ångest av att tänka på att ta kontakt. Andra frågan är väldigt krånglig tycker jag. Men en jättebra fråga, men jag har funderat jättelänge på hur jag ska svara på det här. Och frågan lyder: har du upplevt svartsjuka? Var går gränsen för hur nära en sambos vänrelation får vara? Alltså jag skulle inte säga att jag har upplevt svartsjuka. Dock då jag har den här ångesten så inkluderar väldigt mycket att jag är rädd för att vara ensam. Och som rädd, när man är rädd att jag ska mista Thomas. Och som just som då jag har tyckt så illa om mig själv, så har jag på något vis som trott att nej, han kommer ju inte ork med mig. Han kommer inte stå ut med mig. Och han, direkt han typ far på baren, så kommer ju någon brud flört med han. Och nej, han kommer ju som såklart väl i hon. För jag är ju som, jag är ju bara jobbig och dålig och, så jag har som mest varit rädd att mista han. Och då kanske i vissa situationer så kan man ju säga att jag har betett mig som att jag var svartsjuk. Men det kanske som är all svartsjuka, att i grund och botten så är det ju en rädsla för att missa den här personen. Så det är som en väldigt fin rädsla, eller han känslan säger ju att den här personen betyder någonting för mig. Men ja, så jag vet inte riktigt. Tycker svartsjuka är som ett så svårt ord. Men jag har aldrig upplevt en sån svartsjuka som skulle ha saboterat som i ett förhållande. Det har jag inte gjort. Och det här med var gränsen går, hur nära en sambos vänrelation får vara, det tror jag är väldigt individuellt. Alltså, jag tror kanske gränsen går där då man märker att den här vänrelationen som sätter käppar i hjulet för förhållande, då kanske gränsen har gått. Eller också om man märker att, om vi säger att det är jag som har en kompis då, en pojkkompis. Så om jag märker att jag börjar tänka om den här personen på ett annat sätt, att inte jag som tänker han som min vän mer, utan att jag tänker han som någonting mer för mig, så då tycker jag att gränsen har gått för mig. Att då behöver jag fråga mig själv att är jag faktiskt nu, är det här förhållande för mig, eller är den här pojkkompisen kanske viktigare i den här situationen? Så ja. Alltså jag tror som att det är en väldigt individuell gräns som är också som väldigt bra att diskutera med sin sambo.
En annan sak är ju som också bra att tänka att när man försöker sätta sig i sin sambos sits, att man försöker se från den synvinkel och tänka att nej men om jag umgås på det här viset med den här personen, skulle jag tycka det skulle vara okej om min sambo skulle göra likadant med en annan person? Hur skulle jag känna då? Skulle jag som bli svartsjuk och känna att min sambo är otrogen eller har känslor för den här personen? Om man får dåligt samvete av att umgås med den här kompisen, så då ska man kanske nog som sätta sig ner och fundera över sina känslor och som var man står i det förhållande. Jag hoppas ni fick någon klarhet i mitt svar. Det är väldigt luddigt och jättesvårt ämne att prata om. Jag tror också som i mycket parförhållanden är det svårt att prata om. Men jag tror det handlar väldigt mycket om magkänsla, just hur man känner själv. Och just det att skulle jag bli glad om min sambo skulle göra så här. Att man försöker se ur olika perspektiv. Vi går över till nästa fråga. Vad var ditt drömyrke som barn? Jag kom inte på någonting då jag såg den här frågan först. Så jag skickade faktiskt och frågade min familj. Och därifrån så fick jag som svar att mitt drömyrke har varit hästskötare. Eller att ha ett eget café. Om du fick inreda utan ekonomisk eller annan begränsning, hur skulle du då vilja bo? För det första så skulle jag ju bygga ett eget hus, ett nytt hus. Det skulle få vara väldigt luftigt, ha stora fönster och öppen planlösning. Och men utan ekonomisk begränsning, jag skulle ju såklart bygga vid stranden då någonstans. Och inredningen så skulle jag hålla väldigt tidslös och väldigt enkel. Som kanske mycket så här skandinaviskt, som så här grå beige toner och som väldigt ljusa toner. Alltså det är så svårt att förklara. Jag har sån här Pinterest-mappar med alla olika, eller anslagstavlor heter det ju, med alla olika typ rum i ett hus. Och också som en slags tavla med mina drömhus. Så jag kan lägga upp några bilder här runt omkring. Så får ni se. Som till exempel hur vardagsrum, kök, badrum, sovrum. Och typ hur mitt drömhus ser ut. Nästa fråga. Om du fick äta en maträtt resten av ditt liv, vad skulle det då vara? Om jag fick äta en maträtt resten av mitt liv, skulle det nog typ vara pizza. För pizza kan man göra på 1000 olika sätt. Alltså man kan ju som laga fräscha pizzor. Och så kan man laga flottiga pizzor. Man kan ju egentligen slänga på vad som helst. Jag har sitt godispizzor. Så jag tror jag skulle klara mig som på pizza. För det finns ju oändliga möjligheter med toppings till pizza. Och jag älskar pizza. Hur ser ditt liv ut om 5 år? Det var fråga nummer 6. Det var också en väldigt svår fråga. För jag med min psykiska ohälsa så tänker inte jag så långt framåt egentligen. För att det ger mig en viss stress också. Skulle jag ha svarat på den här frågan typ för 2 år sedan, då jag inte var lika medveten om min psykiska ohälsa och hur jag kommer må. Så men då skulle jag ju ha sagt, alltså jag är 22 nu så jag kommer alltså vara 27 om 5 år. Så då skulle jag ha sagt att tills att jag är 27 år så vill jag ha gift mig. Jag vill ha mina barn före jag fyller 30. Så jag skulle antagligen ha typ ett barn redan. För jag vill typ ha 2 barn. Och kanske vi skulle ha börjat bygga ett hus så småningom. Och jag skulle ha en fast anställning. Och ett tryggt jobb. Antingen i Finland eller kanske i typ Sverige någonstans. Men om jag svarar på frågan nu idag, så är mitt mål om 5 år är att kunna hantera min ångest och att må bra. Ha ett jobb jag trivs med och att jag har lärt mig att höra på mig själv. Jag behöver absolut inte vara ett jobb som 100%. Men som att jag klarar mig. Nummer 7. På
Påverkas du av grupptryck? Hur? Det här var också en knepig fråga. Men alltså jag tycker kanske inte att jag påverkas av grupptryck. Jag skulle nog inte säga. För jag kan nog som välja att inte till exempel dricka. Om inte jag vill dricka alkohol en kväll. Och jag tycker jag kan säga ifrån också om jag tycker på ett sätt eller ett annat sätt. Så tycker jag kan som uttryck själv bra vad jag tycker och som står på mig själv. Det här var alltså del 1 på min frågestund. Så fort som möjligt så kommer också del 2 ut. Jag har svarat på de frågorna här nu också samtidigt. Så det borde nog inte ha någon längre före del 2 kommer ut. Så stay tuned för del 2. Och om ni gillar att jag hade en frågestund så kan ni ju trycka tumme upp. Så vet jag att jag ska filma flera liknande videos. Annars så ses vi i del 2. Hejdå!